Liksom, man blir lite småtänd på det här mukbacker och vad det heter. Mukbang. Mukbang. Fan, du har aldrig låtit mer som en gubbe än du gjorde nu alltså. Det var det här internet eller vad det heter. Internetet. Ja, fy Mukbang. fan. Den här nya generationen. Fy fan alltså. Det ska vara mukbang varenda jävla stream. Mukbang. Ja. Tacka vet jag Sverige för Får man 20 dricka år någon? Får man dricka ett glas vatten eller lackar du då? Kan jag få hämta ett glas vatten? sedan. Framförallt får man dricka så man blir lite småmysig liksom. Det får man dricka i streamen. Det rekommenderar jag kraftigt. Så man blir småmysig. Vad har man i glaset då? Eller vad bängar ni i glaset för att bli lite småmysig? Nej, men vet du vad jag gjorde på Champions League-streamen? Då drack jag 2 glas bubbel. Oj! Jo, finbubbel. Bubbel Det har alltså. jag gjort, det har jag gjort båda de 2 senaste Champions League-streamarna. Så jävla fint. Jag älskar bubbel. Jag älskar bubbel. Jag tycker det är så jävla gott. Nej. Är det riktig champagne då Men, eller? ja, gubben. Va? Här, fin, här, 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 här Du finns åker ner till Frankrike och här finns köper det dig. resurser för fan. Nej, det behöver inte vara. Men jag beställer faktiskt så här en gång i halvåret. Beställer typ 12 flaskor eller någonting. Du gör det alltså. Ja, men från en sån här. Men nu vet fan hur det funkar. Alltså, förra gången fick jag en. Jag tror att jag kan ha betalat för det fast jag inte fick det. Liksom. Så nu vägrar jag. Jag vet fan vad som hände där. Men en kompis till Bobby. Som importerar ja, men prisvärda grejer. Så då kommer de hem till dörren och lämnar dem liksom. Åh fan. Ja, och så här, inte jättedyrt men inte jättebilligt heller liksom. Magiskt. Ah, tjena gubbar! Nu snackar vi tips och grejer istället. Jag sa precis det, att du får nog med det här jävla ätandet i streamen liksom. Nu sitter falken här och vågar inte äta riktigt. Jag tror nog slänga i mig maten. Ja. Ja, okej. Ja, just det. Tigecia Nederländs. Den är nog över där. Den är över den satsningen. Ja, den är nedlagd. Den är nedlagd. Lisa, ta det här mongot alltså. Pontus, fy fan vad det är. Vilken helt korrekt kommentar alltså. Ja, men det är ju inte nu jag äter. Det är ju när man sitter i någon pokerstream till klockan 12. Okej, då går Är vi tillbaka nu eller? jag tror det. Du, det här handtaget är löst, har du märkt det? IT-Adam i farten. Ja. Nej, det var Streamlabs, det var inte jag. Hur fan. Someone else's fault. Ja, Ja, exakt precis. Pontus. Jag fick slänga in med det sista här. Så Det var nu är vi det igång. som var taktiken helt enkelt. Att Falken skulle försöka färdigt där under den där. Han sa till, skrev till Adam DM här. Snabbt dra ut sladden här så jag hinner käka klart. Alltså det var Streamlabs. Adam drar ut internetsladden. Det var det som hände. Tjenare Lars och vad roligt att alla är här. Vi har himla kul. Idag är EU-jackpot. Det kommer att bli väldigt stort värde idag. Men det är en del stora favoriter. Vad har vi i omsättning? Ja, det är nästan 200 då. Okej. Det kommer bli en fin kupong. Men risken är såklart att det blir
en del översträckade favoriter som vinner. Har du systemen, Adam, eller får man slåss? Nej, jag skulle fråga dig, Bengan, vad ska vi göra? Jag vill att jag lägger upp det då? Nej, nej. Men vad ska vi göra? Ska vi göra det gamla vanliga? Eller ska vi, jag vet inte vad du brukar alltid ha. Du brukar vara lite, du brukar vilja ha lite andra grejer när det är sådana här runder. Så jag har inte gjort något lag än. Nej, precis. Men vi kör väl det. Alltså, fan, en 175 ska vi kunna sätta det. Ja, idag kör vi. Du menar 78? Ja, för fan, ni satte ju 78 senast. Hur ska jag kunna, ja, men hur ska komma in och domdera efter en sån grej? Liksom 700 kakor in. Nej, okej. Okay. Men då kör vi gamla vanliga helt enkelt. Det är inte mer med det. Ja, fan. Mm. Den är ju fint med reducerat idag när det är en sån här runda med en del stora favoriter. Det vet vi ju. Men det får vi väl reducera. Det kan vi ju kanske lägga ut och inte lämna in då kanske. Ska vi säga om det? Säga så? Mm. Kan vi säga. Någon extra? Ja, jag har faktiskt inte. Jag kommer lägga upp fler andelar här. Jag har avvaktat lite här. Haft mycket annat. Spelat in en otroligt fin stryktipspodd den här veckan. Blev totalt överkörd. De har fått luft nu, gubbar, efter 13 rätt och allt möjligt skit. Inte ett syl i vädret får man. Inte för sina idéer. De bara skrattar åt mig. Och 3-1 konstant var det. Mycket skandalöst. Det kommer bli samma sak här nu. Då vet man att Bengan får 13 på lördag alltså. Ja, så förbannad Bengan, då smäller det alltså. Ja, men det där säger man, behöver vara lite smygtiltad. Men så det blir en mycket, mycket trevlig podd var det. Men Dybban han har inte kört i veckorunderna. Men jackpot gissar jag på att han kommer köra ikväll. Har han inte lagt ut den? Är det så? Jag tror inte det. Ja, det tror jag han skulle göra i alla fall. Men han kör inte veckorunderna när det inte är jackpot. Tror jag inte så ofta i alla fall. Jag på helgerna lite mer. Det bör komma ut idag då. Jag vet. Ja, Dybban. Ja, precis efter den pokervinsten. Borg var ju oerhört kaxig alltså. Framförallt Värnblom. Han hade sjuk respekt i början tycker jag. Men jag har tappat den helt. Skiter han ner. Han har insett att det är han som är stjärnan egentligen. Liksom. Ja, han har ju en viss poäng. Det var bättre stämning tycker jag då. När man fick lite mer respekt. Det var lite mer komplimanger till dig, så var bättre podd då. Ja, visst. Ja, det har gått några veckor sedan 3 miljoner vinsten liksom. Det finns ingen respekt kvar. Det är så här i spelvärlden. Man är aldrig bättre än sitt senaste spel. Så är det. Men det var ju jävligt bra igår så att. Ja, Champions League gick ju bra. Gick ju faktiskt väldigt, väldigt bra överlag. Det är kul. Men lite flyt faktiskt måste jag säga att jag hade på. Eller mycket flyt tycker jag att jag hade på spelen. Det var inte alla spel som var så bra. De gick ner odds och så vidare. Men att de satt liksom. Att de verkligen satt spelen. Jag menar, Arsenal vinner med 2 bollar. Vilket det hade kunnat bli en, även om liksom, även om det var bra spel. De var helt överlägsna. Ja. Så det var ju. Kan någon förklara för mig vad Sevilla försökte göra i den matchen? Nej, alltså jag skrev ju det till Bengan innan, alltså när jag såg startelvan, att jag förstår inte vad det här är. Alltså vad fan är planen? Parkera bussen liksom. Man skulle kanske spelat under på det här, men det gick ju, för att det var så jävla sjukt. Det var så jävla sjukt oddsen. Så man vågade inte spela under. Det var liksom minus 1,75 typ jämna pengar nästan. Och sen så var det, vad fan, nästan 2,5 lina liksom. Det var som Sevilla aldrig skulle kunna göra mål i matchen, vilket de aldrig skulle kunna göra heller, för de hade noll avslut, noll blockade skott, noll skott på mål, noll allting. De hade inte bollen i boxen överhuvudtaget på 95 minuter. Och sen sen så fick de ett sista skott på mål i 95, så gjorde en sån rullboll i famnen liksom. Ja, då hann du tilta ganska rejält alltså.
När du såg den situationen. Nej, jag blev helt galen, för det som hände i slutet på matchen var ju, alltså det var ju att, jag kommer inte ihåg vilken Arsenal-spelare det var, som skulle ta ner bollen på bröstet. Det är liksom på straff, han var precis på linjen till straffområdet. Och sen tar den här uppe liksom på axeln, liksom på axeln, slags armen, och jag tänkte nu får man det här i röven. Det blir 2-1 och alla är glada utom jag. Ja. Så nu släppte jag stream, nu släppte jag systemen här. Det gäller er två med om ni ska vara med. De ligger på hemsidan. Mm. Får vi slåss alltså? Ja. Kommer inte hinna kanske. Jo då, man är först av alla som vanligt här. Man är så jävla snabb här. 78 är ju den man ska köpa idag dock. Det går så jävla långsamt, jag kommer inte hinna alltså. Jo då. Det finns massa andra. Jo, det kommer. Ja, det är ingen problem. Lundstreamen tar alldeles ut så snabbt. Eller ja. Man känner sig som en gubbe alltså, när man sitter där och försöker hinna. United var jättebra spel, ja. Precis. United var bombspel faktiskt. Ja, sjukt alltså. Men så var det ju. Jag slank ju lite där. David hade ju den, men jag spelade aldrig den, vilket var, för jag gick ju ner också, och sen så bara så hade jag för mycket, men när det stod 2-0 så var det ju bara. Däremot så missade jag skulle ju spela, vilket jag sa, den här unionen, det gjorde jag inte heller, så att det går ju på jämnt ut lite, de där grejerna. Vad blev den till slut? 1-1. Men hur rättvist det var, men Napoli vinner den matchen oftast. Du hade ju jävligt oflyt i flyten i Bayern där, att du fick. Du var ju klar, ja, med pushen. Ja, liksom. Ja. Det gick ner en kvartsboll. Men jag missade att vi sätter spel och så vidare. Det var inte så jävla farligt. Men de viktigaste spelen som jag hade, som jag tyckte på, som var mina två största spel, det var ju Arsenal som satt med ja, det var väl bra spel. Men framförallt och Sociedad, som vi snackade om tidigt förra veckan. Eller i förra veckan, jag och du, Falken. Ja. Så, och där fick vi väldigt bra odds på. Då får man ju bra betalt liksom. Vi fick ju 2 gånger liksom, nästan. Det känns. Sen spelade jag, fyllde på till 1,94. Fyllde på till 1,86 också faktiskt. Jag bara bara fyllde på den matchen. Så den var ju. Och den var ju. Den var ju liksom totalt jävla oddslös bara. Och när man får en sån, när det går ner i odds, man har rätt analys, och det är bara liksom, det är en total slakt, då klappar man sig själv på axeln och säger bra jobbat, pengarna. Men det känns ju med några andra spel ibland. Det känns ju lite som att inget lag kommer ju vilja springa in i Sociedad i det här slutspelet. Alltså det är ju en otroligt, inte på bortaplan alltså. Nej, otroligt obehagligt dubbelmöte för vilket lag som helst, känns som. Men det där är så här rigg, det kommer bli City. Man kommer bli så förbannad, kommer man bli. Ja. Och så kommer de göra bra insatser, men de kommer ändå åka ut och liksom sådär, och sen bara, what could have been. Man vill att de ska möta någon jävla skräpetta här liksom. United. Det är väl troligt att, nej i och för sig inte, vad fan, jag har inte vunnit till slut. Fuck, precis. Ja, det avgörs ju mellan de två. Inte vunnit, fick någon sån riggad straff i. Men de möts ju sista rundan. Från handstraff i slutet, ja precis. För den var också bra, den var ju också bra, den plus ettan på. Den var ju super spel liksom, plus ett på röda tjurarna där. Men fick ju push på den. Så att men det är ett bra spel i alla fall. Ska vi starta? Champions League 148 gånger. Fan, det är sexigt alltså. Är det inte det? Men det måste man ändå säga. Ja, 148 gånger. Är det verkligen det här hållet nu? Det måste ju vara spel alltså. Det är inget skämt alltså. Lite smygtur med lottningen, och då är det klart alltså. Men de är vidare här liksom. Vadå 148 gånger? Va? Var hittar du den? Den finns inte. Nej, men okej, den finns inte nu eller? Ja, vad heter fan. Vilken jävla bomb alltså. Ja, innan gruppen. Men vad fan är det nu då? The champion. Okej, vi ska kanske snacka Europa-tipset. Europa League. Nej, men jag ska 100 gånger är det i alla fall. Jag ska ge ett odds här. Det är 100 gånger är det. Bättre 6-5. 101 gånger. Ja, men det är bra. Det är bara hämta. Det är vadå? Det är värt en 100-lapp eller bara 10 dags in. Va? Sitta där på Champions League-finalen. Jag och Falken sitter står där och hoppar i 90 minuter. Ja, verkligen alltså. 101 på Unibet och 101 på Better 65. Det är bäst. Ja, det måste man ju spela. Det klipper en 100-lapp direkt alltså. Alltså, det är bara det måste man ju ha, ja. Ja, ja. Alltså generellt sett är ju inte de här högoddsarna så jättebra liksom. Alltså för att det ofta ligger raken där på många spelbolag.
eftersom att vad fan är det är en viss återbetalning. Alltså man ska akta sig för högoddsare för att en viss återbetalning totalt sett liksom. Och då brukar man, de brukar lägga raken på men jag ska ta 100 spänn, så kanske man kan klippa in någonting på, kanske är lite högre på bett för det sådär också. Men du ser, då alltså, värderas det högre liksom. Det kan väl, ja, jag menar vara... det är liksom 34 gånger på Dortmund. Det kommer aldrig någonsin ske liksom. Så det skulle ju vinna med 6-0 hemma mot Dortmund utan problem. Ja, alltså United är fan tveksamt om någon ska värderas högre också alltså. På Real Sociedad och vinna Champions League, Macchio. Nej, ska vi köra eller? Ska vi börja med det väsentliga här? Jävla ja, Sociedad mirakel. Det är så jävla vassa. Jävla skit nu, Sociedad, det orkar vi inte med nu. Här är en riktig match när BK Häcken tar emot Molde. Ja. Vad fan, är fin match alltså. Ja. Häckenbomben. Fan, ja, du var inne på det. Jag är lite inne på Häcken hem på hemmaplan ska vara favoriter. De är inte där just nu, men jag köper av vad ni vill göra. Det är inte felsträckat så mycket. Det är lite helt korrekt sträckat hela matchen, ja. Så det finns, jag tycker inte det finns någonting och finns ingen unik take här på det här sättet, men jag vill inte ta bort Häcken i alla fall. Jag vill ta gräs, jag vet. Alla tecken. Kan vi göra. Alla överens? Ja. Aten mot Marseille. Hur har det gått här? Den här är knepig. Den här är faktiskt knepig, för jag tycker Marseille är rätt bra. De var ju totalt överlägsna i första mötet, kan man ju säga. Och det här Aten är väl inte så jävla bra, eller? Jag tyckte fan de var. Alltså, jag har bara sett dem när de mötte Brighton, då vann de ju också. Men då tyckte jag faktiskt de var bra, alltså. Jävligt bra match gjorde de. Men det var jag tror att alltså de här, alltså AIK Aten är rätt bra alltså. Jag tror också det faktiskt. De har frågan, de kanske är Greklands bästa lag eller? Är det lite så här, de slår ju både PAOK och Olympiakos, kanske Panathinaikos. Och har gjort det liksom, ja, kanske inte den borta matchen mot Marseille då, men i övrigt ganska bra liksom i Europa League här, så jag vill inte ta bort dem heller. Nej, inte jag heller. Jag har inte lagt ut 5-25, men jag kommer göra det. Jag kommer köra 5-25. Vi kan ju säga det att det här är det är en väldigt, väldigt bra EU-runda. Kupongen är ju inte sexy eftersom det är så många stora favoriter. Men själva rundan är ju väldigt, väldigt bra. Och det kan verkligen vara så att även om det ger liksom 50-100 lax utdelning, så kommer det vara bra. Alltså det kan vara bra rad även om det inte ger utdelning på 10 nästan. När det är så mycket extra i potten. Jag tror det är 3,8 miljoner extra alltså. Och en veckorunda där omsättningen inte blir så hög. Så jag tror att det här, hade det varit en lite jämnare kupong, så hade det varit liksom, kanske, jag ser ofta så här bästa runda på året, men det hade varit en av de bästa runderna på Europatipset på året om det hade varit lite jämnare. Nu är det fortfarande väldigt bra, men det är lite för mycket stora favoriter för det ska vara så här, man ska verkligen tända till på det. Så är det. Men ska vi hela Aten så länge också då, eller? Eller vill ni, man kan ju till och med köra ett kryss, men det känns inte som kupongen vi behöver. Då vill jag hellre spika nästan. Det är väl en etta man vill ha med i alla fall alltså. Fan vilken fin etta det är. Ja, är vi hela, vi gör det. De står ju 1,85 nollboll ungefär också, de är favoriter så. Ja, du gillar Marseille också. Det är mycket vissa lag liksom som du gillar. Det är Turkiet i landslagssammanhang. Nej, jag bara sa att de var okej liksom. Jag har inte sagt något. Jag vill absolut inte ta bort några ettor och grejer här. Nej. Jag målar ju upp Aten som bra precis. Men är det något lag i år i franska ligan som ska kunna ro på PSG, så är väl Marseille ett av dem. Det är de verkligen inte. Fan vad tungt de har gått på slutet.
Då ska man 4-0 mot PSG. De har ju fått total rövkörning. Det är bara Nice. Alltså, det var riktigt bra tejp. Det ligger nya liksom. Att något lag ska ha chans mot PSG i ligan, det är ju bara lägga ner. Nej, nej, nej. Det är, men det är liksom 12 poäng efter 10 matcher. Nej, alltså ni ser väl här, Nice. Ja, men nu börjar du snacka om du har dina jävla liksom franska lag som är efterhandlare liksom. Först så är det Marseille och sen kollar du. Det var som vilka var du spelade när du ledde med 2-0? Det är exakt det. Ren 2-0 liksom minus 1. Vad var då? Först säger du Marseille innan och sen kollar du på tabellen och sen säger du Nice liksom. Ja. Fast vadå, jag kan den här ligan. Hur många Nice har 13 mål på 11 matcher. Hur många spikade Raim i förra rundan borta mot Nantes? Jo, det var bara en man i Sverige. Det var jag. Jag vet väl att du satt där med ett kryss och fiskade. Jag brände ett kryss. Jag säger det. Det hade du pratat med mig innan så hade du vetat det. Raim vinner den här matchen. Vår Frankrike och Turkiet-expert Adam Perlot. Det kommer turkiska lag här nere med. Men vi hela så länge då. Vi kan ta bort Marseille. Jag är fine med det om du vill det. Men eller så spikar vi ettan. Det är också jag är fine med det alltså. Vi kan väl inte börja med helgardera och sen får vi se vart vi hamnar. Okej. Okay. West Ham mot Olympiakos. Har de krypt ner här West Ham eller? Det var ju lite tråkigt. Här tänkte jag ju att det är här vi ska hitta pengar. Men det kanske inte är så. Nej. 1,60 på marknaden. Det jag irriterar mig lite på det är att det är så jävla mycket matcher här som de hade inte haft behövt med de här favoriterna. Ja, med tanke på att det är liksom 300 000 matcher. Liksom. Ja. Så är det. De hade faktiskt kunnat köra tidigt spel. Fan vad fint det hade varit med tidigt spelstopp idag. Då hade folk bara så här, men det brukar ju vara 2045. Det brukar ju vara det. Jag glömde lämna in. Vad säger ni om West Ham Olympiakos? Det är väl tråkigt att det är som bra etta här alltså. Ja, är det korrekt sträck? Liksom? Faktiskt, för att jag gillar inte den. Personligen. Jag tycker bara, alltså det är ju faktiskt riktigt stökigt i West Ham nu. Där Moyes bråkar med någon sports director, trams. Han kommer ju förmodligen få lämna Moyes alltså. Det är så illa. Ja, det har skurit sig mellan orden. Moyes vill ha all power liksom. Men det är någon ny jävla gubbe där som är kompis med ägaren som också vill ha all power. Så de... Mycket talar ju för att Moyes kommer få gå. Och jag har väl sagt hela säsongen att jag inte tycker West Ham är alls bra. Så att Jag tycker det är märkligt hur dåliga de är i spelförande rollen med tanke på vilka gubbar de ändå har i laget alltså. Att de är så pass mycket bättre i bussen och kontringarna liksom. Ja. Olimperna vann ju hyfsat rättvist hemma mot West Ham, vilket är det var ju snyggt. Och det är ju det klassiska borta och hemma som är liksom vad var odds? Är det någon som kommer ihåg vad oddsen var senast när de mötte? Så är det någon som skulle kunna kolla vad de stängde på? Det är ganska intressant den här matchen. Olympiakos. Det var rak nollmål då, tror jag. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, men det var väl liksom oddsen hyfsat korrekta ändå. Men vi behöver ju som sagt ta bort någon favorit, men det kanske inte här vi ska hålla på och dribbla heller. Nej, men jag... Den har droppat lite nu, det är det du säger, eller hur? Ja, en 60 är det. Ja, den verkar ha droppat lite nu. Det är oroväckande att ta bort, det är lite så här jobbigt att ta bort ett lag som droppar och... Jag vill... De är grekligan liksom, de vinner. Det är så jävla tramsliga liksom. De mot Norwich är en friendly och de blir slaktade här i 29 juli. Nej, men jag slår ett slag för ännu en hel alltså. Det var hela alla matcher. Jag tror det. Ja, men det finns några här nere som känns roligare att ta bort. Eller ingen känns. Om man tittar på procenten på de här 2-oddsarna och 1,70-oddsarna. Allt ligger ju korrekt liksom. Men man får ju ta bort något ändå typ. Och det pekar som skada. Jag har en skada de bara har som är borta. Så att jag vet inte var du hittar detta. Inside info kanske. Ja, kanske det.
Men om vi ska vi ta alla de här på något sätt i en klump? Vi kan gå match för match. Men jag vet, ni bägge gillar betis va? Eller du gör i alla fall Falken. Så ska vi bara spika betis då? Alltså oddsmässigt gör ju det. Men det är väl den av dem, den favoriten som står högst i procent va? Eller alltså mest felöversäckad om man säger. Visserligen ja. Men vet inte hur mycket det spelar någon roll alltså. Nej. Ja, men jag gillar den och Neves gillar den och jag fick DM av Burre också. Han tyckte också att den var jävligt bra så att jag har fått med mig halva jävla betting Twitter nu på i betesporten. Nu kan det bara gå åt helvete. Fan vilken härlig frustration jag ska titta och antijobba den här ikväll på tipset liksom. Men Bengan, har du någon av de här 1-30-oddsarna som känns så här, den tar vi bara? Alltså om vi ska välja betis och en till. Men kan vi inte gå igenom matcherna? Eller vad? Ja, vi gör det. Okej, Atalanta Strömgrass. Sturmgas. Strömgrass. Sturm. Finns det utrymme för Sturmgas att hitta något? De hittar ju någonting i första mötet med en man mindre va? Ja, kanske. Jag måste medge att här har jag ingen dunderkoll på alltså vad som händer mellan de här gängen. Sluta 2-2 och de fick rött kort i 52. Sturmgrats. Nu sa ju du fel. Sitta och påpeka mig och så kan du inte lägga upp namnet själv. Jag sa väl Sturmgrats. Heter det inte det? Är väl inget T på slutet där. Men det är ju ett Z. Ja. Inte T, Z. Nej, men säger man inte så på... Jag kan inte tyska, ska jag säga så. Kanske inte alls. Det är ju så jävla svårt. De verkar ju, alltså, det här är ju ett av de liksom, lagen som... De är väl både sämre än Slask och Red Bullarna och så vidare. Och så vidare liksom. Men hur mycket sämre de är, jag vet inte. Liksom, men jag menar, bara det hemmamötet. Att lyckas få liksom, göra en jämn match och ha... jag är inte såld på Atalanta bara. Liksom, nej, jag är inte heller det. Jag är inte heller det. Jag tycker de men det är klart att de vinner den matchen lite ofta liksom. Men vad fan, jag tänker vi kan, här kan vi fan, kan vi inte bara jobba bort den här liksom, måla på skiten. Jo. Det gör. Även om den finns alltså vi det kommer ju, det är svårt att veta just streckprocenten på favoriterna vilka som blir liksom, och det har inte jättestor betydelse liksom. Mm. Men det har klart har betydelse men så här tidigt liksom, utan vi kommer köra att släppa ett reducerat också tanken. Okay. Nu kommer jag släppa. Jag kommer släppa en del system till faktiskt här på eftermiddagen. Jag har hållit i några här. Jag har hunnit lägga upp, så jag kommer lägga upp efter direkt efter streamen här kommer jag lägga upp mina system. Jag kör också något till tror jag. Match 6 då är en av de lite jämnare då. Glasgow, Sparta, Prag. Och här var min som jag tänkte att vi kunde plocka bort. Men det är ju lite konstigt så här när ettan ändå ligger rätt. Att plocka bort den. Men någon måste bort ändå. Trots att han ligger rätt känns det som. Jag tänkte att det var denna. Men streckmässigt är det ju absolut inte. Det är speciellt rimligt. Vad... Jag tycker det är så jävla intressant, just de här matcherna som är hyfsat korrekt sträckade. Mm. Där ska man ju bara veta hur matchen... Vilka går. Är det som slaktar? Vilka som vinner i matchen? Nej, men så här, Glasgow Rangers, det kan kännas att den stänger 2-20 liksom och går upp till 55%. Mm. Liksom. Vi hade ju den där matchen, alltså den som sänkte lite utdelning och sänkte allt med. Det var ju det där på tipset, Brentford i mm. Som var liksom 48% och stod i två gånger liksom ett tag. Mm. Och den stängde ju 55-56% och över 2,20. Mm. Vilket helt plötsligt så var det ju en av de bättre att ta bort på stryktipset från att vara en av de bättre spikarna. Så att ja, bättre att ta, kanske jag krydda lite, men det var en sån där spik som många som gjorde systemet som kanske lämnade in vid klockan 2 eller klockan 2:30 liksom. De tyckte den var jättefin liksom. Och sen tycker jag väl inte de var värda att vinna heller, men det är samma sak här, att det här är ju så jävla intressant innan spelstopp lite, vad som hände med sträckan och sådär.
Ja, ser inte att Rangers ska vara stora favoriter, men jag köper det helt, att vi kan vara hårda här liksom. Den står ju över två gånger på marknaden, och sen kommer den kanske gå upp i sträck också, för det känns som en sån spik som många kommer gilla att ta när man har råd att gardera, med tanke på det var så här, när man vill gardera de stora favoriterna liksom. Några av dem. Den här Sparta Prag är nog ganska bra alltså. Jag såg deras match borta mot Betis, som Betis vann, men jag tyckte Sparta var jättebra den matchen alltså. Sen, alltså man ska inte ta så jävla mycket från en match man har sett, men ändå, göra en bra prestation där är inte så jävla lätt alltså. Så att de är nog ganska bra faktiskt. Ja, nej, men jag ska vi vara hårda då? Ska vi ta denna? Ja. Vi gör det. Sen kommer då en radda med en 20 till en 40 oddsare här, och vår uppgift är väl då att hitta vart den här inte vinner i stort sett. Men Lissabon mot ett polskt lag som jag inte tänker ge mig på uttalsmässigt. Vi säger Rakov. Kan du inte testa? Sestjova. Det var bra. Ja, det är bra. Rakos. Det är bra faktiskt. Ja, Sestjova. Ja. Det var ju stök i första matchen när jag fick rött efter 8 minuter eller vad det var för någonting. Ja. När de möttes för 2 veckor sedan. Så han är ju borta här idag, Jökres. Just det, han gjorde, just det fick han fan. Så att det var ju totalslakt där av Rakov, men som sagt, en man mer i 85 minuter så att. Man kan inte göra någon ett kryssvariant här. Jo, vi har en högerledning till om du vill. Men jag vet inte om man ska nyttja den här. Alltså det är ju ett belgiskt lag här nere. Jag hatar belgiska lag. Alltså nu står de med 1,20 här. Det känns ju helt livsfarligt. Det är två belgiska jävla 1,30-oddsare här. De där vill jag inte spika. Den är ju ganska intressant. Den är lite lik den här Arsenal-matchen. Att det är liksom minus 1,75, 1,90. Och sen är det liksom tre rina här liksom. Så att det är ganska höga odds på att liksom Rakov gör mål överhuvudtaget. Så att det kan ju vara så att man, för att hålla lite, att man inte var tvåan liksom, det kan ju vara så. Det är 16 gånger på tvåan eller någonting eller? På marknaden. Är det så högt alltså? Jävlar. Ja. Rakov. Ja, det är det fan. Ja, det är ju väldigt högt alltså. Det kanske är lite kryddigt. Men är det denna, om vi ska ta med ett kryss här någonstans, vill vi, det kanske inte är här. Det kanske bara är spika Lissabon. 2,90% är det. Lagspiken, där snackar vi godis alltså. Kring det. Nej, du vet inte. De kan skaka hand på ett kryss med 15 kvar den matchen. Jag gillar inte det. Ja, det är så. Alltså, vilken av de här är... Vilken av de här 90% är lika garanterade som Liverpool? Vad menar du Adam? Skaka han på kryss? Nej, de kommer mysa. Nej, men vadå? Prag kommer ju vara supernöjda om de får med sig ett kryss här. Jo, men alltså det är en helt avgörande match. Vilka som ska gå vidare. Alltså det gäller ju att vinna den här matchen. Alltså, ja, de... Jo, men Prag kommer vara mega nöjda. Jo, det är klart att det kommer ju... De kommer vara nöjda. Ja, ja. Men vadå du? Men alltså, men du menar att Rangers skakar hand på att när Prag är nöjda så skakar jag, de här. Jag menar bara att vi behöver inte hetsa med en Prag-spik här. Vad är det här? Det är klart att vi inte ska spika Prag. Nej, men vi gör inte det. Aldrig. Måste ha med krysset. Även om det är svinkallt. Du menar att Sparta Prag-spelarna skakar hand på krysset? Ja, alltså det är de... Internt. Det blir en buss liksom. Ja. Okay. Det kommer ju inte bli High Chaparral, vet jag. Jag har aldrig hört det uttrycket om man skakar hand internt liksom. Kallas det krysset du slåss för? Jag vet, jag skiter i det. Jag har lärt mig de här formlerna nu. Ska inte hålla på och tramsa. Fan, den där kommer gå in hemma. Mitt barn. Kommer sluta fyra... Liksom 4-5 i den här matchen eller något sätt. Men jag vet inte, hur tänker vi här Bengan på riktigt alltså? Hur många sådana här ska vi spika liksom? Hur, av de här? Vad är rätt? Alltså
Det som är rätt är väl att spika. Alltså, det kan ju vara spika tre utav dem i alla fall. Liksom. Ja. Det är väl säkert rätt. Jag snackade lite om, just det, vad det jag skulle göra idag. Det kommer jag göra efter streamen. Alltså räkna ut, där kommer jag sitta och bara så här räkna ut sannolikheterna för de olika, exakt prick hur många så där i de här stora favoriterna. Ja. Att man har reducerat så liksom tänkte jag, men kan man ha typ så här prick 4 liksom, eller av 6. Eller om man har typ så här spikar 2 och sen så har man 4 kvar. Ja, så vidare och så vidare. Att man, eller om man spikar 1 och sen kör man 3-4 på de som är kvar. Hela den. Alltså. Ja. Okej, okay, men då säger jag, vi tar Lissabon också. Då har vi 2. Sen går vi till Villa AZ då. Hur ser det ut i den här? Finns det någon chans att Villa roterar här? Det känns som de har vunnit alla de här matcherna. De har vunnit allt. Ja. De har förlorat den. De har förlorat den. Mm. Jaha. De vill väl vinna här alltså. De förlorar väl mot polackerna på bortaplan tror jag. Ja, det gjorde de. Hem. Jo. Nej, de måste vara på bortaplan. Ja, just det. Lägga. Just det. Mm. Lite jobbigt då att Villa vann med 4-1 borta mot AZ och hade lekstuga. Mm. Mm. Och när man vet hur jävla bra de är hemma också. Ja, det är sant. Det kanske... Vad har Villa i helgen? Är det något tramsigt eller? Ja, någon skitgäng. Fullam hemma är det på söndag. Ja, men Villa är all in på ligan. Alltså det jag tycker man med, alltså, det är dubbeljobbet. Det är fan inte kul alltså, för de här lagen ändå. Det blir tufft. Och vi gick emot Villa där i helgen med Forest, Pluslina och så vidare. Och ett kryss på tipset och allt vad fan det var. Du vill gå långt här så att säga. Du är över det. Nej, jag vill diskutera det. Kan jag säga så? Känner jag min Emre rätt? Alltså, jag tror ju att han kommer satsa på det här. Alltså. Det ja, problemet med ja, precis. Jo, det gör han ju. Problemet med de här. Hur bra är AZ? Mm. Nej, de verkar ju faktiskt vara lite... Hur stor slakt var det i Holland där egentligen? Alltså det är ju kryddade siffror, men det är ju ändå en övrig. Var det inte så. De hade 5 skott på mål. 5 skott totalt, gjorde 4 mål. Ligger ändå 2 i ligan AZ alltså. Nej, jag är på att gå lång här. Jag är på fan att köra på den här. Vi gör det. Mm. Mm. Så. Och skaka med diapi om att göra mål. den är inte ut. Jag ska släppa den efter Mafsen. Jag släpper den efter streamen. Nu kommer då de här två belgiska 1.30-oddsarna här. Här får jag ont i magen. Men hatar på det här. På plan också. Ja, den känns så jävla sjuk. Alltså åka till Island. Var det liksom 5 minus där nu eller? Mm. Måste vara konstgräs också, eller? Ja, det är det ju väl typ på alla de planerna. En av dem får vi väl spika då? Antar jag. De verkar ju iskalla det här i de är isländska väl, laget. Ja. Alltså. Nej, vi spikar ju skänten här. Det är det bara spika av. Det ja, är så. Gud, vad dåliga de är. Alltså. Okay. Vi spikar skänten och går hela vägen i brygge då, eller? Lugano. Ja, någon jävla gräns måste det finnas på de här isländska lagen. Hur fan? Ja, men de har kommit hit liksom. Ja, jag är så jävla bra på att måla upp scenarion i mitt huvud där den här 1.20-oddsen inte ska slakta. Ja, kanske. Alltså, det är lite oroväckande just den här. Men det är alltid den här faktorn att ta in, som du säger. De åker till Island ja. Här på att spela på den jävla konstgräs trams liksom och det är inte ens en riktig konstgräsplan utan det är en så här konstgräsplan från 98 liksom. Men det är det ju inte heller. Det är säkert, jag vet inte alltså, men det är så att man målar upp lite liksom. Men vad fan är det inte bara en jävla klassskillnad här? Är det inte bara så? Ja, men det är alltså, vad är det här? Alltså, de har alltså torskat typ 10 raka isländska ligan. Ja, jag menar det alltså. Vad är det här för jävla gäng som dyker upp? 5-0 mot Skänten senast.
Ja, de skapar en De del alltså. torskar ju alla matcher alltså. Ja, de ser ju inte bra ut. Det får man ju medge. De gör en del mål här. De slaktade av det här ukrainska laget här senast. Men alltså på statsen alltså, det är inte, de skapar en del ändå. Sen verkar de släppa in varenda anfall, men... De är jävligt dåliga på att skjuta i mål i alla fall. Alltså. Ja. För du har fan rätt, för fan vad de skapar chanser alltså. Faktiskt. Överspel. Mm, det luktar så. Men så tar vi hel i bryggen Lugano då. Antar jag. Mm. Köper jag. Lugano, hur går det för dem egentligen? Jag är också schweiziska lag, alltså vad fan. Ja, men de kommer sälja sig dyrt för en pinne här. De har ju chansen för fan. De har ju jättebra chans. Den gillar vi. Tre matcher kvar och vi har Slovan Bratislava mot Lille där bortalaget väl har gått upp. Om man ska tro på de här oddsen, vi får titta en gång till. Slovan kommer jag ihåg från, var det förra året de var så fina? Så vet man inte jävlar liksom hur. Jävlar vad de har gått upp. Ja. Ja, då har de. Ja, men det är ju så sjukt för här är återigen 48%, det är typ korrekt liksom. Men här, det är bara lämna över till vår franska expert här. Ja, men Lille är tyvärr då ganska bra i år, tycker jag. Ja, riktigt fina. Riktigt fina. Fint grundspel. Tunga i boxen. Tunga i boxen. Gjort hela 14 mål på 11 matcher. Riktigt popcornlag. Nej, men den här är väl... Det är väl en... fan ska man göra här? Alltså grejen är så här. Jag tycker att sista spiken är ettan i match 13. Men jag vet inte om ni håller med. Kul att Benta Leb spelar i Lille ändå. Det är ändå riktigt mysgubbe. Okej, mitt förslag. Hel Lille. Ett kryss Ludogorets spik etta i match 13. Vad heter de i match 13 då? Ljubljana. Vadå? Just det, det är Färö-laget. Ja, men det är bara trams. De som, fan är det är ju så sjukt om något. Alltså. De ska fan inte vara här. Färöarna, kom igen nu. Alltså. Jag vet inte, Fenerbahce här dock. De kanske bara är bra. De är ju inte det. Klaxvik vann med 3-0 i förra mötet. Ja, men det skiter jag fullständigt. Det är när de får åka upp till Färöarna. Liksom. Så, vad gjorde vi med Slovan? Ja, men jag tycker det är en spiketta. Alltså. Ja. Nej, oj. Vänta nu. Slovan. Nej, förlåt. Nej, Slovan helt tänkte jag. Ja. Men alltså så här, jag tänker att en av tvåorna i match 11 och 12 måste ju bort. Eller? Är det inte roligare att ta Fenerbahçe då? Ja. Nej, nu låter du så där tveksam igen så jag vågar... Nej. Det var funderingstankar här. Ja. Du som har koll på turkiska ligan. Ja, de är... Det, ja, precis. Men alltså, fan. Man dras ju med i den här turkiska galla. Fan, vad fina galla ändå. Ja. Ja, men alltså, man skulle ju kunna hela Fenerbahçe och gå ett kryss i någon av storfavoriterna. Men jag vet inte, blir det för passivt då, eller? Det kanske inte blir. Alltså... Ta bort typ strömgräs. Fenner har 10-0-1 i ligan. Fenner verkar vara jävligt bra. Alltså. De är väldigt bra, jag säger det, väldigt bra. Solid. Ja, nej, men jag tycker så får man ta bort Lille alltså. Va? Ja. Ja, nej, jag är på. Jag skiter i vilken. Och sen det är bara en slaktseger där nere i match 13 där. Ja. Slovenien, de bara gasar. Den är klar. Det är fan en riktig sån där ålderdomshem för gubbar, vad heter det, turkiska ligan då. Man gillar ju det. Ja, verkligen. Ja, man går dit och myser lite. Både Tadic och Tjecko spelar där liksom. Sjukt att Tadic inte kom någonstans. Alltså han var ju så ja, jävla bra. Jävla spelare också liksom. Ja. Att det liksom men inte Ziyech i Turkiet eller? Jo, det är han. Men han är väl skadad eller någonting.
Han fick jävla lag i kant till. Han gjorde ju sån puskasmål ja, första matchen liksom. Ja. Ah. Han är ah. gala, ah, okej. Okay. Mm. Jävla tomta alltså. Men han är, det är väl lån tror jag. Chelsea äger väl han fortfarande. Mm. Alltså han var ja, inne och rev igår så det är ju. Riktigt bra match gjorde de igår faktiskt. Riktigt bra match mot borta mot Bayern. Så var Bayern piss, men Gala var riktigt bra tycker jag. Men det är ändå fina värvningar de har gjort generellt turkarna alltså. Gala de plockar in Zaha och de här gubbarna liksom som du säger Tadic och så. Mm. Ja, ja det är inte gubbar som är slut liksom utan de får men lite sådär liksom. Alltså staplarna är ju godisgubbar. Staplarna är ju rätt vilda alltså, men det blir ju ofta så här när vi hela massa stora. Hur ser de ut? Så där. Är det som vad fan var det Borg sa? Oj. Skepp fartygsfinger eller vad sa han fan dig? Är det här för sjövilt bänga? Ja, kanske. Jag vet inte. Men var det för omsättning? Ja, precis. Jag hade 6 miljoner omsättning och 5 miljoner jackpot. Du får nog ta mer omsättning får du nog ta, men... Ska vi ta 8 då? Ja. 8. Ja, det ändrades typ inte överhuvudtaget. Nej. Precis. Men det är ändå intressant att göra det. Vad hade vi för fika nu? Vi tog bort... Vi har ju tagit bort 2 48% där i Lille och Glasgow. Man skulle ju kunna ta med en av dem och... Och spikade Betis... Betis, Sporting, Gent och Ljubljana. Ljubljana. Men det är ju om man tar med en av Lille eller Glasgow och kör ett kryss i typ Atalanta. Ja, alltså det kan ju vara så att man ska spika en till storfavorit istället liksom på något sätt. Alltså jag har i och för sig... Vi är 3 av de stora spikade redan. Ja, vi har ju det. Men det är lite lurigt. Det blir lite lurigt just matematiskt vissa... fan, gjorde jag fel här? Mina är jättefina här. Mina svapplar. Jaha, men ja, just det. Ja, precis, det var fel. Jag hade ändå inte omsättningarna. Precis. Men om man gör så, ett kryss och får med Lill, då ser det ut så här istället. Är inte det bättre? Det tror jag kan bli 9 miljoner i omsättningar då. Kan det bli det? Det har varit lite bättre fuck you finger ändå. Ja. Och jag tror man har fått upp jackpotten till typ 6 miljoner då. Alltså det blir 6 miljoner. Det blir 3,8 som gick vidare eller? Tror du? Oj, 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 vad sexigt det ser ut ändå alltså. Det är en del som är 2-5 miljoner som kanske liksom... Ja, men Bengen, titta på skärmen nu. De staplarna är ju bättre alltså. Om vi ska gå stapel... Ja, Morten skrev samma sak som jag sa. Vilken grej alltså. Vem var först egentligen? Du får ta det igen, Adam. Mm. Morten, jag säger det. Morten och jag, vi tänker exakt likadant. Jag vill bara tänka om hur vi fullföljer kupongen här. Hur vi... Vad säger du, Falken? Ska vi få med Lille? Nej, alltså de här grejerna, då flitar jag mig helt på bängarna alltså. Det är bara att på bängan? Jag trodde du skulle säga mig alltså. Här nu. Vad fan är det här? Det kan man väl inte lita på. Kolla, du sa att Liverpool aldrig kan tappa poäng mot Luton. Liksom. Du sa att det var som med City mot Bournemouth. Nej, det sa jag. Jag sa exakt ordagrant motsatsen. Spika på allting. Ja, det gjorde jag. Bara men jag sa det här är inte som City mot Bournemouth. Men vinna ska de göra. Alltså, man borde börja så här, transkribera vad Adam säger. Så att man slipper det här hela tiden. Att han inte... Alltid när det sitter så är det hans spel. Ja, men jag vill ju att ni ska bestämma vad vi ska göra här. Men vad tycker du, Adam? Jag har en tanke på vad vi skulle kunna göra. Vi skulle kunna gubba någon match istället för att ta bort typ någon av de här. Det kan vara kanske lite onödigt. Vi har en del dåliga rader också då, men vi skulle kunna bara ta bort en favorit av de här två. Och sen alltså en tanke om det i alla fall.
Fuck den där jävla Klaxvik alltså. De kan gå och lägga sig nu. Det är ju ett jävla kallt kryss i lilla som man, jag vet inte om man ens vill gubba den alltså. Känns det inte som att de också kan vara lite smånöjda med. Ja men ska vi gubba Fenerbahçe då? Det är väl en 3-25 linje den. Ja, exakt. Vilken hade vi? Just det. Gubba Fenerbahçe får med lillen. Eller ja. Glasgow. Ja men det är fint alltså. Det är fint. Där har vi det kanske. Fan, du är lite vass ändå Adam alltså. Ja. Får man ge dig. Fortfarande bra staplar, men det blir ju lite kryddat alltså. Ja, det är... Nej, jag snackar ju upp fina Aten. Grekland är lugnt alltså. Där brukar jag faktiskt, jag gillar de där när de slänger in toppmötena i Grekland. Fina grejer. Men belgiska lagen, ja, där blir det sällan rätt. Det får jag medge. Fan vad ska in i labbet här sen. Det kommer ta ett tag in i labbet här efter streamen. Fan vad fint. Men är vi... Måste gå min promenad först. Vi är nöjda va? Eller? Vi är klara? Vi är så jävla nöjda. Det är bra alltså. Då kör vi på den. Det är ju, vad heter det? Som sagt, lite lurigt att bygga matematiska system utan att få med upp och ner raderna så att säga. Det blir inte det här riktigt centrerade i såna här runder. Nej, det är jävligt svårt. Kanske att jag fokuserar lite mer på reducerat idag sen faktiskt. Så jävla fint ändå. Så jävla fint det här med de här trevliga lunchstreamarna och de här trevliga runderna. Är det 5 stycken riktigt låga oddsare precis och sen är det West Ham typ eller? Ja. Nu ska cashen in, vi får se. Jag lämnar in den här nu. Kanske rullar in som de ska nu. Är det 6 stycken i alla fall nu? AIK Aten. Den ska vi spika. Den är så jävla fin spika. Vad gör du nu? Nej, jag gör ingenting. Eller jag får göra vad jag vill. Vilken jävla vändning i tonen. Jag gör inget. Jag får la fan göra vad jag vill. Här har det hänt, tante. Ja, men de här lunchstreamarna är fan bra, alltså. Mysigt när det är pissregnar ute och kunna sitta så här och mysa. Ja, gör det? Jaha. Fast det eller, alltså, ja, här är det regnare som satan. Jag tänkte ju haka på milen där, men det får bli att sitta och käka delikatobollar kanske istället. Finns inga dåligt väder, inget dåligt väder. Finns bara dåliga kläder, gubben. Du vet det. Ja, men fy fan vad kall och blöt man blir alltså. Alltså Lisa, det här jävla handtaget måste vi göra något åt. Vad är det här? Men när man hör det är Adam som så här praktiska grejer bara skickar den på Lisa liksom. Nej. Nej, nej. Det är något fel där. Hon handlar och lagar dörrar och grejer och rastar hunden och... Ja, vad gör du för något, Adam? Jag lagar mat, men jag är inte mannen som tar fram slagborren, det kan jag säga. Det är hon som är mannen. Ja, i det läget så tar hon större ansvar. Nej, Anton, det är min farsa är hemma nu så att jag är inte på dog duty längre. Ja, vad gör vi nu då? Ska vi göra 78 med eller väntar vi med den? Jag vet inte. Ska vi göra ett reducerat stället nu? Av 78-laget eller ett nytt? Nej, ett nytt. Ett nytt, okej.
Hur aggressiva ska vi vara egentligen? Jag vet inte. Men bygger du ett reducerat nu, Bengen, eller vad gör du? Ja, det kanske jag gör. Det är det du gör. Okay. Den är klar redan, så att ja, det bara... Bengens klara reducerade. Men okej, okay, du får skicka koden när du känner dig nöjd då. Ja. Jag är ju... Jag vågar... Eller ska jag... var det inte AIK som ni ville spika eller? Ja. Jo, men det kan man väl göra eller? Kan man. Adam älskar de här grekerna. Den kan man skylla på Adam i alla fall, om den inte sitter. Absolut inte. Jag försökte ju måla upp Marseille som något bra lag, men sen så började jag inse att det här blir fan svårt. Så såg att de i mitten av tabellen inte var så mycket hot om den här ligatiteln kanske. Ja, alltså det där är faktiskt min sämsta take någonsin. Det köper jag. Argentina inte vinna VM, men det är också typ den enda gången jag varit riktigt snett på saker. Allt annat är... Turkarna? Nej, det är det jag menar. Allt annat är fabricerat liksom. Men, ja, vill du ha en, ja, en som jag... kostar... Vad ska det kosta? Vad vill den ska kosta? 8208 kronor hittar jag här. Ja, men det är... Per andel. Vi kör. Ja, men okej då. Jag ska skicka den här till dig. Skicka den till dig på Messenger. Vad heter det för någonting? Adam Pelerot. Adam Tramspeller. Finns inte ens med i listan där. Nej. Han får bli... det är det faktiskt inte. Han ligger under blockerade där. Han får gå in på sån ignorerade konton. Jaha, det fick jag fram. Jaha, jag fick med. Sorry, du kan kopiera. Otroligt vackert. Ja, vad ska du ha på färger här då? 1-3 gul och 4-5 gröna. West Ham, vad är det här för sjuka grejer? Ja, oj, han spikar inte. Men vilka, alltså det här är ju diskussionsmaterial, va? Jag sitter och myser lite här. Den här vill man inte gå emot nu, alltså. Det är ju bara att lämna in, tänker jag. Ja, man kan ju vara hård alltså. Alltså det finns ju olika varianter man kan göra. Man kan göra lite andra grejer. Man kan till exempel spika den där Ljubljana igen. Om man säger att man vet du vad jag gjorde nu till exempel? Vad gjorde jag nu förresten? Jag gjorde prick 4 istället. Då blir det ännu sexigare på de här sex matcherna. Då kostar den 6840. Men ta med fem stycken, blir inte så jättemycket dyrare. En del låg ut det blir lite så här, men det är fint värde på. Och som jag sa, även om fem av de här vinner liksom, så kan det ge bra liksom. Men det är klart att det kanske inte är så jätteroligt med fem. Alltså, jag vet inte. Ja, du har rätt i Bertie faktiskt. Då har du faktiskt rätt i. Går det att köra dyrare? Ja, det går det att köra dyrare. Men jag tänkte att vi inte gör det dyrare nu så här tidigt, utan vi ska lämna in någonting nu. 3-4, eller vad hade vi här? 4-5. 4-5 hade jag. Där. 3-4, det kostar 1400 spänn bara. Ja, det blir svindyrt. Ta bort krysset i Rangers. Det tar vi aldrig bort. Det vet ni att de skakar hand på. Fan, jag ska gå ut Facebookgruppen när det där slutar 1-1 alltså. Det är en screenshot när man skakar hand efter matchen. Gubba första och kör gul på 13 istället. Ja, det går att göra också. Går att göra också, till exempel. Det går att göra. Ska du ändra nu, Anton, mitt i allt? Då blir det... Ja. Absolut. Vill ni det göra det?
Det är ett förslag. Vänta, nu har jag ju fel här. Vi säger 9 då. Jag kommer skylla på dig, Anton. Ja, men nu ser det bättre ut. Jag tyckte det var lite vekt här, men nu när jag lade in jackpotten och grejer, då ser det bra ut. Nu är jag nöjd. Det känns ju livsfarligt att börja ändra i bängan. När han har gnuggat geniknölarna här i en kvart och fått fram det där, då är det bara att köra. Ja, nej, jag låter han få den här. Det är lugnt. Den här får han köra om han vill. Men är det spikat och klart? Är vi klara? Det är klart. Den ska in. Vilken vill han ha då? 4-5 eller exakt 4? Ja, vad vill du ha, Benga? Nej, men jag tror att vi ska köra 4-5 om vi kör den. Liksom. Eller fan. Det här ska sätta mig i labbet sen också. Är det något som har labbat redan och vet sannolikheterna för de olika utfallen på de här 6 matcherna? Jag nämner inte matchen vid namn här, men jag gör det ändå. Hoppas jag hade gjort det. Förvänta mig. Sven Vegas. Min halvbror kallas John Vegas, för han alltid satt vid Vegas-maskinerna när han var yngre. Din bror, eller vad sa du? Min halvbror, eller halvbror, vad heter plastbror? Ah. Han var inne på pizzerierna och matade de där maskinerna. De är så jävla fina, de. Då satt han bredvid mig. Det är så alltså. Vi var på krogen en gång, så kom det fram en gubbe bara: "Det är ju du, John Vegas." Vann han mycket då, eller? Nej, det kan jag lova dig att han inte gjorde. Det var nog tvärtom. Det blir tungt för pizzerierna när de behöver punga ut några millar över kassan. Sådär, liksom. Ja, men den där maskinen var det typ en maxvinst på 500 spänn. Liksom. Jaha. Det är helt sjukt. Inte ta bort krysset i match 13. Det är en sån 3-3-match, man vet ju det. Liksom. Den här isländska, jag tror jag bränt 2... Eller 3-13 rätt på, när jag tagit bort krysset i isländska ligan. Det är så här, 7,5 i april, så slutar den 7 lika liksom. Det är sant alltså. Det är alltid matcher med 13 också, den här isländska matchen. Det är det de gör. Matcher med 13, alltid någon isländsk match är det. Eller en grekisk på söndagar. Ja, alltid Olympiakos mot Panathinaikos också. Och så börjar man alltid säga, men grekerna är starka hemma här, det räcker med ett kryss här. Ja, ni lottade in den grekmatchen, Fjär. Det gjorde vi. Fan, ni har inte varit dåliga på streamen alltså. Fan alltså. Första lotten jag någonsin har träffat, så det var härligt. Men jag orkar inte höra sånt där. Jag visste det. Det måste ni höra. Jag hade ju kryss 2 i den matchen, va? Fast nu, jag brände ju ändå, gjorde jag, på något sent mål, va? Jag brände, ja, jag tror att du brände. Sinnessjukt tiltande sent mål. För det var ju fan jätteutdelning då, innan. Mm. Jag tror att någon favorit vände och vann eller något sånt. För jag brände ändå, men jag hade ju suttit. Jag tror jag hade suttit med kryss 2 i den matchen för miljonutdelning om inte den hade väntat. Men skitsamma. Men, och så kommer det grada mig upp den här matchen. När de avbryts matchen. Det är liksom halvtimme kvar och grekerna står i 3 gånger pengarna. Liksom, och sånt, liksom. Det är för jävligt om avbryter, för jag har aldrig vunnit en lott. Aldrig vunnit en lott. Men ja, nu kommer du få en 50-50 på en 30-procentare liksom. Men det var inte det som var mig. Jag är lite glad för det. Jag sa, jag vill hellre förlora sportsligt. Ja, jag vill hellre förlora sportsligt. Inte ett ord efter lotten. Alltså, lotten satt, ni satte det. Typ, vad var det? 100-150 kakor liksom. Ja, 150 någonting var. Inte ett jävla ord efter det liksom. Nej, men jag var ju inte glad, för jag vann ju inte sportsligt. Så det var ju riktigt travsigt. Nej, exakt. Du är inte glad för det. Det. Så det kan man ju inte. Men vad fan var det? Men var det verkligen så att du missade på någonting annat, Bengan? För jag vet, vi skrev ju en jävla mycket. Eller missade på låten, jag kanske missade på låten. Nej, men var det inte att du behövde Milan också? Alltså du behövde kombon Milan med kryss 2. Någon reducering, tror jag. Ja, så kanske det var. Jag tror det, ja.
Ja, och sen var det någon annan favorit som vände ändå, så att det vart inte så, alltså det hade inte blivit så bra för mig. Men det var väl Barca gjorde det senare målet, det som fuckade för oss också. Det var ju typ 500 000 just, då. Just det. Nej, just men fy fan vad sjukt, det kan ju inte stämma, Cedros. Eller kan det garanterat göra? Fast det där kan ju verkligen stämma, så det låter rimligt. Jag tror att det stämmer, alltså just att han inte, alltså han, det var inte så att han inte visste, det var så att han inte, att han tänkte att han skulle slinka, han tänkte att han kunde göra liksom, där kan han, det här kan han snacka bort liksom. Ja, det är ändå sjukt att förlora 2 miljoner på Jack Vegas liksom, när det är 5 kronor maxinsats. Är det 10 kronor nu för tiden, eller vad är det? Om inte var det 5 kronor matchinsats, då var man, när man satsade 5 spänn per snurr, då var det, var ju då blir det magiskt. Ja, då var det så jävla puls alltså. Han började ju lugnt och fint så med 1 krona liksom. Lite mysigt så här, tog någon bira. Sen var det high stakes. Någonstans 25-29 kronors bira på någonstans slaskig krog, och sen så 6 kronor max säger de. När man var liksom 67 kronor back liksom eller något sånt, så fan, kör jag ett par snurr här på 5 spänn. 6 kronor max. Sjukt, det är inte jätte... De maskiner ser man inte. Är det så att de inte snurrar? Ja, det är fan, det är sällan man ser. Det enda man ser, det är pizzeria här som har blackjackbord. Det är det enda. Nej, men vadå? Alltså så här, de här stökiga sunkkrogarna har väl alltid de fortfarande? Jag har inte sett, i alla fall inte här alltså, vad jag kan komma på. Ni är på fel ställe, de där jävla. Men de stänger ner alla sunkkrogar, i alla fall i Linköping, och öppnar såna här jävla hamburgerställen och grejer istället. Ja. Så kan man ta det. Vilken match vill ni gubba? Ska vi inte gubba den här sista, den här jobbiga matchen alltså? Den är inte vi gubba. Vi kan ju även gubba en annan match där. Vi kan ju gubba Fenner-historien istället. Vi men kan det gubba... gjorde vi på förra. Ja, det gjorde vi. Ja. Ja. Vilken vill du helst gubba? Häcken eller islänningarna? Är det en av de grejerna vi tar? Chatten låter bestämma av dem. För de har alltid rätt, eller? Vi kör en omröstning i chatten. Okej. Okay. Så den vi tar den. Nej, men jag tycker Karlstad är jättefint, Elvar. Helt ärligt alltså. Och jag är väldigt pessimistiskt lag. Vilken gubba? Jag tror det här 4-5 villkoret är jävligt bra alltså. Alltså jag tror att det täcker ganska många stor procent av utfallen. Så nu kan ni rösta i chatten, ovanför chatten. Ovanför chatten. Ja, just det, IT fan. Fan dum jag, det är inga islänningar. Det är fan Färöarna. Det är ju den där som det är ännu värre. Häcken torskar mot ju. Ja. Glasvik också. Skriver du. Du har inte mycket rätt idag då. Vad svag man är. Ja, jo, jag vet. Det är självklart. Jag tycker generellt, Edvarv, att har du möjlighet att plugga så kör på liksom. Gör det inte. Jo, men det är ändå en upplevelse som jag tycker är... Att om man har möjligheten och sådär så ska man ta den alltså. Det är bara för du har fått så mycket kvinnor sedan du började plugga. Det är därför du känner så. Kvinnor också? Ja, mycket kvinnor här. De vill göra som du, Bengen, gubba Klaxvik. Säger chatten. Är det inte ändå jävligt sjukt att Klaxvikarna, de vinner mot Häcken i Champions League-kvalet? Men spelar konferensen och Häcken spelar i Europa League. Ja. Det är ett jävla system alltså. Ja. Hur är det ens möjligt? Ja, men de torskar ju sen. Ja. Alltså Häcken vann sin Europa League-kval då eller? Mm. 1-3 Tim på den gula. Edvard, det där är exakt där jag pluggar. De var ju tvungna att vinna 2 matcher då, och de andra förlorade ju 2 matcher eller 2 gånger efter det. Stökigt system ändå. Ja.
Precis. Men de var, när de var i alla fall garanterade, när de var mot Häcken, var de garanterade Europa. Mm. Det där, Häcken var ju tvungen att vinna en runda. Och vilka de mötte nu? Zalgiris mötte de, va? Och vilken var det då? Klaksvik ville de gubba. Ja, då har så vi ju systemet klart. Mm. In med skiten bara. Jag lägger ut det. Lägga ut först. Ska jag göra det, eller du? Nej, men jag kan göra det. Ja. ...165 då, va? Mm. Fan, mystramsig speaker då. Eller vad säger jag, streamer då, speaker då. Jag är trött i skallen alltså. Jag vaknade upp lite småkrasslig, jag tror det är vädret fel. Du har inte gått din mil än, det är därför. Nej, jag vet. Hallå, jag måste ut och gå med milen efteråt. Sen ta en dusch, gubbvila. Och jag måste in i labbet här. Mycket viktigt labb idag. Den där gubbvilan är ju typ det viktigaste varje dag alltså. Det tycker jag. Viss promenad och gym och sådär, men gubbvilan alltså, den är viktig. Ja. Då ska vi se här vid österlaget. Man ska inte ha så lång gubbvila. Men somnar man i 2 timmar, då är det kört liksom. Ja, då är man ju tröttare. Ja, det ska vara en halvtimme. Liksom. Optimalt är nog en halvtimme typ. Ja, jag tror det är nog lite individuellt alltså. Jag klarar nog max 20 egentligen alltså. Efter det då är man ju helt förstörd när man vaknar sen alltså. Mm. 20 minuter 20, optimalt. Ja, okay. Ja, 20 minuter känns riktigt optimalt. Ja. Man vet, man kan inte ställa en klocka för så 20. Man kan ställa klockan i fjärr. Man är riktigt trött, så ställer man på 25 minuter. Somnar man på 5 minuter. Mm. Ja, jag måste ställa klockan, annars så totalt däckar man ju. Då vaknar man upp 3 timmar senare liksom, och vet knappt var man är någonstans. Då är du som missar inlämning. Mm. 2059 då. Idag kan ingen missa inlämning. Spänga spelhögskola. Några oddspel. Ja, ska vi ta det här, avsluta med det? Brighton-bomben. Fan vad fin den. Va? Är det den idag alltså? Ja, jag vet inte. Jag spelar ju väldigt, väldigt sällan på Europa League. Jag tycker jag har sämre koll där än... Jag ser inte matcherna till, alltså det är 300 matcher liksom. Och det har blivit lite när man har tömt sig själv rätt bra efter Champions och så jag brukar faktiskt, när det kommer till slutspel så brukar jag spela, men gruppspelet brukar jag ha liksom 1-2. Så liksom. Nu ligger reducerad ute. Du glöm inte köpa bängarna om du ska vara med här nu på hemsidan. Just det. Gamblingcab.se, så går vi in och kör. Ja, men det enda jag har kört är ju Betis, men den har gått ner som fan idag faktiskt. Ta 2. Men vi får se. För det är mitt system. Ha det bra, Cedros. Och så ska vi lämna... Ja, lycka till ikväll, Cedros. Du får inte sno pengarna av oss allt för mycket bara. Ja, det är så. Ja, men med spelet, nej. Jaha, du menar här, ja. Den är så jävla vass. Ja, oroväckande. Lämnar lite 13 till oss övriga alltså. Ja, en liten slant i alla fall. Ja, men bra. Men 78 gör vi senare då, eller? Till kvällen. Ja. Ja. Tycker jag. Jag har kört en timme igen. Fan, vi bara snackar på. Nej, men som sagt, några andra spelidéer som ni tror på? Nej, men lite som du säger, alltså, tiden räcker inte riktigt till för att kolla på de här 2 turneringarna också, känner jag.
Det är så jävla många matcher då. Det är typ 32 matcher eller någonting då ju. Mm. Så det är omöjligt. Jävlar vad fort det tog slut. Bengan, de gillar det här. Är inte den slasken okej spel idag eller? Ja. Jag är ute och cyklar kanske. Shit, pommes. Det känns som en jävla djungel att ge sig in där alltså. Ja. Så. Ja, men, helt. Klart. Det är Bettis där. Den jag gillar. Mm. Men den har droppat. Ja. Men det var ju Neve som skickade till mig först. Mm. Så, han som gjorde mig uppmärksam på den. Kändes ju, den var ju bra eftersom den droppade 20 punkter nu. Okej, men det är 2-10 var den här. Ingen TT än, jag skiter i TT idag i alla fall. Men, nej, vad fan. Och jävlar, jag har droppat mer ju. Det är en 80 nu minus en halv. Ja, jag fick 1,95 tror jag. Ja, jävlar har den gått ner alltså. Och jag som inte hade uppdaterat mina odds, jävlar har den gått ner. Bettis. Ja, men Bengan, jag skrev ju till dig igår också när vi kom fram till att jag vill spela det. Så om du inte har gjort det, då är det ditt egna fel alltså. Ja, jag glömde bort det. Vad så jävla mycket. Ja, det kommer Gogo TGC. Don't worry. Jaha, är vi nöjda eller är det något mer som ska avhandlas? Det här, det här var något gammalt liksom. Okej, fan, jag svarade på ett meddelande som var 3 veckor gammalt. Nej, vi känner väl hyfsat klart då. Ja. Bengan, något mer? Nej, skit i det. Hockey, är det en hockey kväll? Det är ingen hockey kväll. Nej, det är väl landslagsuppehåll där också. Ja. Oj, vad ja, Timman skulle kolla på hus och grejer hörde jag, så att det blev ingen hockey för honom. Åh fan. Nu, han hade någon vän som skulle lura på honom något dyrt jävla hus sa han, så att ja, okej. Okay. Living the life här. Ja. Ja. Nej, men okej okay då tackar vi för idag. Och yep. Jobbar till kvällen. Hörs och syns. Lycka till allihopa. Bye bye.